I den här filmen vill jag visa hur olika material som används i eller vid fönster, hur de dämpar mobilstrålning. Vi kommer att få se hur värmeisolerande glas, svischtyg och ett insektsnät av aluminium, hur det påverkar mobilstrålningen. Den mätmetod som användes visas i filmen Mobilens problem 3. Före och efter kontrolleras att det inte fanns andra sändare som kunde påverka mätningarna. Styrkan från sändaren är 26,22 volt per meter. Det är det värde beräkningarna utgår ifrån och frekvensen är cirka 1,9 GHz. Mätning med 4 mm tjockt termoglas. Tyvärr visste inte glasmästaren exakt vilket glasbruk som levererat detta glas. Det kunde vara från Pilkington eller AGC Glass Europe. Du kan se länkar vid filmens info. Strålningen reduceras till 3,7 volt per meter, det vill säga med 86%. Glaset vändes om det är av betydelse från vilken sida strålningen kommer in. Strålningen reduceras nu till 3,8 volt per meter, det vill säga med 85%. Det är således en försumbar skillnad beroende på vilken sida som är vänd ut eller inåt. Skillnaden är dock stor jämfört med ett vanligt fönsterglas som knappt dämpar någonting alls. Det som kommer fram i filmen Mobilens problem 3. Mätning med svischtyg är ett specialtillverkat tyg av spunnen silvertråd för att reducera mikrovågsstrålning. Kan användas som gardiner eller i baldakiner runt en sovplats. Strålningen reduceras till 0,9, det vill säga 96%. Mätning med ett insektsnät av aluminium. Ofta sätter man ju upp myggnät mot flygande ohyra, men är det av metall så skyddar det även mot mikrovågor. Det här nätet har en masktäthet av 1,5 mm och en tråddiameter på 0,23. Strålningen reduceras till 0,931 volt per meter, det vill säga 96%. Det material som nu testats minskar alla mobilstrålningen kraftigt. Men är inte karmen isolerad kan dock mikrovågor komma in via den. Eftersom mobiltelefonens strålning är starkare vid dålig mottagning bör man således inte under pågående samtal stå vid ett fönster som har något av dessa material. Det kan då vara bättre att ställa sig vid en vägg. Det här är den 4:e filmen i serien Mobilens problem. Har du inte sett någon av dem tidigare så kan det vara ett bra tillfälle att göra det nu. Varje film är cirka 8 minuter. Tack för mig. Jag återkommer med mer fakta framöver.